Nu tänkte vi visa hur man kan bygga en joystick av en Makey Makey och lite andra tillbehör. Det man behöver för att göra det här, det är att man behöver ju såklart ha sin Makey Makey. Vi behöver ha aluminiumfolie som vi tejpar fast i en plastmugg och en sked. Precis. Skeden ska man föra upp genom plastmuggen, för den kommer vara det som är själva joystickpinnen. Och för att göra det, då använder vi något vasst föremål. Det skulle kunna vara till exempel en sax för att göra hål i den. Och när vi har byggt ihop den här joysticken så kopplar vi in den med Makey Makey och kopplar då in den till ett dataspel. Och vi har gjort ett väldigt enkelt litet spel i Scratch som vi kommer koppla ihop joysticken med. Mm. Och hur styr man den? Ja, man styr den här med piltangenterna. Så det är vänster, höger och uppåt och neråt. Så om vi skulle ge oss på att bygga den här. Nils, du har förberett lite granna. Mm. Så medan du tar fram det så kan jag ta fram själva Makey Makeyn här. Så hur gör vi då för att bygga ihop den här? Ja, så tar vi lite aluminiumfolie och sätter det runt omkring kedet så här. Och på plastmuggen så har vi gjort ett litet hål här. Var försiktigt med vassa föremål. Och sen så har vi tejpat fast 4 stycken aluminiumfolie. Och det som är viktigt här med de här aluminiumbitarna, det är att de inte går ihop med varandra. Mm. Utan att de är separata från varandra helt enkelt. Och så är det också viktigt att inte sätta tejp ovanpå aluminiumfolie. För vi måste ju sätta fast krokodilklämmor på metallen. Precis. Så om vi tar och kopplar in krokodilklämmorna här på metallen. Så behöver vi också koppla in en krokodilklämma på skeden. Mm-hmm. Och det var den som skulle vara gjord, va? Ja. Eftersom den ska kopplas ihop med allihopa. Och lättast är då att trä den igenom. Sådär. Och så kopplar vi in den. Där. Och för tillbaka den upp igenom där. Sen ska alla de här sladdarna då kopplas ihop med själva Makey Makeyn. Och grön sladd här var gjord den här gången. Den är gjord, ja. Och sen har vi då en som är uppåt, kallar vi den för. Ja. Och då, vilken färg är det som ska vara neråt, Nils? Då är det den som är neråt. Röd är neråt och det är den som är mitt emot uppåt. Ja. Och den ska gå till höger, nej vad är det? Till vänster? Den ska gå till vänster. Ja. Vi se. Där. Och så, den här ska gå till höger. Vi ska se om jag kan lyckas få i den. Sådär. Ja. Då ska vi se om det här funkar. Och köra den. Jajamän. Där har vi en liten egenbyggd joystick med en plastmugg och en sked med lite aluminiumfolie. Svårare än så är det inte att bygga sin egen handkontroll. Så är det bara att leka loss sen med Scratch och bygga vad man vill.